Pernilla Wahlgren blir utburen av vakter efter kuppen på Skansen. Benjamin Ingrosso är just nu aktuell med sin landsomfattande turné. Under lördagen uppträdde han på Skansen i Stockholm, och Pernilla Wahlgren såg till att göra en kupp gentemot sonen. Benjamin Ingrosso, 25, är just nu ute på sin stora sommarturné och uppträder på scenerna runt om i vårt avlånga land. I fredags uppträdde Benjamin på den spektakulära scenen i Dalhalla, och i lördags tog han över scenen på Skansen i Stockholm. Samma scen som hans mamma, Pernilla Wahlgren, 55, haft sin allsång nu i sommar. Pernilla Wahlgrens kupp mot Benjamin Ingrosso på Skansen. Precis innan det var dags för Benjamin att inta scenen på Skansen dök Pernilla upp och började sjunga Stockholm i mitt hjärta inför en fullsatt publik som gladeligen sjöng med allsångsledaren. Men plötsligt dök det upp en man på scenen som bar ut Pernilla samtidigt som hon vrålade i mikrofonen. Nä men va, nä men snälla, det här är ju min scen. Va fan, det är min scen, det är min publik, sa Pernilla när hon blir utburen från scenen. På plats på Skansen fanns även stora delar av familjen Wahlgren och Ingrosso. Christian Bauer, Kristina Skolin och Hans Wahlgren var några av dem som var på plats. Vid deras sida stod även programledarna och makarna David Helenius och René Nyberg. I en video som Pernilla publicerade på Instagram Story får Pernilla frågan om det är lika mycket publik på Allsången. René undrar om det är så här mycket folk på Allsången, frågar David. Ja, det är mycket mer. Det här är pinsamt, svarar Pernilla skämtsamt. Pernillas inledning på sonens konsert var inte de enda överraskningen som kvällen bjöd på. Konserten på hemmaplan till ära hade Benjamin bjudit in artisten Oskar Lindros, och tillsammans bjöd duon publiken på magisk sång. Benjamin Ingrossos utseendeförändring väcker reaktioner. Inför Benjamins konsert i Dalhalla publicerade Pernilla en bild på henne och honom där hon berättade om förväntningarna inför att se honom live. Och imorgon ska jag äntligen få se den här killen glänsa på scenen. Som jag längtat. Vet ju att många här inne redan sett Benjamin i sommar. Kommer jag vara en stolt mamma, tror ni? Skrev Pernilla på Instagram. Efter Pernillas bild på Instagram har följarna reagerat på Benjamins förändrade utseende. I kommentarerna skriver flera följare om hans nya längd på håret och att Benjamin är lik en och annan känd personer. Så fin i långt hår, Benji. Benjamin är väldigt lik Ted Gärdestad. Nutida version av Ted Ju. Glenn Strömberg.